Så när det blinkar rött, då är det grönt? Då är det grönt, ja. När det är rött så är det grönt. Så hör de oss nu? Ja, ja. Det gör de. Ja, hej! Tur jag inte sa något dumt. Nej, det är jättebra. Hej! Hoppas allt är bra med där. Yes. Vi befinner oss i Karlshamn. På ett litet bryggeri. Ja. Ja. Här var länge sedan kameran var med. Det var länge sedan kameran var igång här. Ja. Välkomna tillbaka. Ja, och det är ju lite ny inför säsong också. För det är ju snart sommar. Ja, precis. Det är fortfarande lite vinter, men det blir en vår och sen blir det en sommar och sådär. Så. Jag tänkte jag skulle visa en grej. Ja, men vi kan gå lite bortåt. Ja, Vet vad vi håller på med idag? Nej. Idag håller vi på med att göra paketera, som vi kallar det. Det vill säga att vi tar produkter i någon form av paketering som gör att man kan sälja det. Ja, det är bra. Öl, det låter abstrakt då, men öl i en tank, det är ju tämligen värdelöst. Det blir en väldigt stor öl. Ja, precis. Men däremot i burk så går det ju att distribuera och försälja. Lite mer lätthanterligt. Här står burkar som de kommer till oss. De kommer på, vad fan är de, 2,20 höga pallarna. Ja. Så det är, just detta är en 330-burk, alltså 330 milliliter. Jag tror det är 9000 burk på en sån pall. Eller drygt 8000 i alla fall. Och då kan man dela det med 24, så vet man ju hur många flak det är. Ja, det är alltså precis. Det blir ju 12 000 burk på en dubbelbryggning. Ja. Sådana, den storleken. Ja. Och nu ringer telefonen och jag trycker bort den så länge. Förlåt. Men det är inte den här storleken på burk som körs idag, va? Nej, nu kör vi en som är 44 centiliter. Ja. 440 milliliter. Så, och den ska bli en öl som kommer den 13 februari. Jag vet inte när Peter har publicerat den här filmen. För han är ganska långsam på när han ska redigera. Men det klipper han bort. Klipp, snipp. Det vet man aldrig om man klipper bort. Det vet man aldrig. Nej, men så är det. Den kommer 13 februari i hela landet. Den heter Capification. Det blir trevligt. Ja, så vi kan väl filma lite när vi är där inne och jag tänker att vi ska jobba. Gå in. Nu varnar vi redan för att det är lite bullrigt. Högre volym där inne. Ja, det är bullrigt och det är... vi ska vara lunchavbytare på avplocket. Ja, vi har fått önskemålet att kan ni få... Det är så desperat personal här så att till och med vi får vara med och jobba. Då har det gått långt. Ja. Men det är paketering hela dagen, så de har varit igång hela förmiddagen. Ja, de drog om vid 9, så nu är lunchdags. Så vi stannar inte maskiner och så, utan vi kör på. Så jag tror de är klara vid 2:30 något sånt. Ja. Men ni får hänga på hur det ser ut och sen får ni väl ta lite överseende med att det är lite högre volym där inne. Ja, ska vi försöka berätta vad vi håller på med. Ja, och sen så kommer vi också berätta lite grann om vad som komma skall. För, det händer ju lite under denna våren med lite festivaler och lite appearances. Och lite husbilsträff också. Ja, det har vi ju redan annonserat ut lite grann. Så att det blir lite av varje. Får vi se vad det som hamnar. Men vi är på Brygges 19 idag. I Karlshamn. Kom nu. Nu kör vi. Kom nu. Här, detta är ju slangen där ölen kommer. Så åt det hållet så går den ju in i maskinen. Och då har vi lite siktglas och så vi håller koll på ölen när den kommer in i maskinen. Så allt ser bra ut. Och sen åt andra hållet så har vi här har vi då kopplingen in mot tanken. Så den ölen som vi gör nu, Capification, detta är vår brygglogg då. Och den bryggdes den 15 januari. Och här står liksom hur vi alla mätningar och vi gullar ju med ölen på vägen fram då. Och detta heter tank nummer 10. Och tank nummer 10 har vi här borta, så vi håller 0,5 minusgrad just nu på ölen. Det vill säga att den blir
så kall vi kan ha den, eller vi kan ha den lite kallare, men den blir ju, i och med att vi håller ner den i temp så skummar den inte så mycket. Den skummar lite lagom mycket. Och sen sätter vi, just det skulle jag visa också, vi sätter ju tryck på den så vi ligger på lite över ett bar, 1,2 bar. Och där går ju en annan slang bort här, den lilla tunna. Denna slangen, den går till vårt koldioxidbatteri. Så här trycker vi på för att få ut ölen från tanken med 1,2 bar. Den andra slangen här, den går ju bort till burklina och är där vi plockar ut koldioxid för att vad heter det? Fylla burkarna innan vi fyller på med öl då. Så ser det ut. Har du sett mitt kaffe? Ditt kaffe? Ja. Ja, det har du superbott. För länge sedan. Jag vet inte, jag tror du ens med det tillbaka. Du hittade det? Ja, hittat. Ja. Jag har hittat. Men har du lämnat din position där borta? Det är etikettbyte så att Aha. jag fick en liten Du fick chans. inte vara där. Nej, jag fick inte vara där längre. Men då, Magnus, du kan väl ta med dig kameran och visa hur, för nu står ju vi i slutet. Ja, precis. Då vänder vi på den. Ja, Så. se var allting börjar. Ja, det börjar här borta. Ja. Här har vi pallen som vi gör, så nu blev det slutet i alla fall. Ja, vi går baklänges, vi går uppströms här nu. Så här kommer ju etiketterna på då. Och så där ser den ut på etikettmaskin. Helt plötsligt så jävlas den och då får man rycka och slänga. Så det som kommer precis innan är ju att vi gör en skölj. Vi sköljer av dem och sen blåser vi bort så mycket vatten som möjligt. Och innan dess så väger vi dem så att alla väger vad de ska. Vad ska de väga? 443. 447, det är också godkänt. Och varför väger man? Det är för att man inte kan se fyllnivån, helt enkelt. Och här inne falsar vi på locken. Lite där borta lägger vi på locken och locken kommer här uppe. Och här fyller vi på med öl. Och innan vi fyller på med öl så fyller vi på med koldioxid i burken, för luften är ölens värsta fiende. Så de smala rören de fyller på med koldioxid i burken. Och sen vill vi att det skummar över lite, för får vi skum upp i skummet så är det koldioxid. Så då vet vi att vi har noll luft i burken. Nej, så länge det var okej faktiskt. Och så mäter vi också hur mycket, dels hur mycket koldioxid vi har i burken, men också hur mycket syre vi har i burken. Så det ska ju ligga extremt lågt. Ja, du får sätta dit dem. Här fyller vi på med tomburkar. Och det som händer här är ju att vi skriver datumstämpel under dem. Ja, det är samma procedur fast från andra hållet då. Så från
Från tomma burkar till fyllda burkar med lock och etikett. Det är work in progress kallas det för. Ja. Det är inte du som är gubben i stugan då. Vad är det vi burkar idag, Don Magnus? Detta är en öl som heter, vi kan ju visa den som var bulan på, den är fortfarande rätt. Den heter Capification. Idag är det torsdagen den 12 februari 2026 och den kommer i hela Sverige imorgon. Får se, till hösten kommer väl denna filmen ut. Man vet aldrig när den kommer ut. Nej. Men jag skulle ju kunna visa hur ölen ser ut om jag tar ett ölglas här borta bara. Så kan vi ju knäppa upp igen. Det tycker jag. Oj, nu spiller jag ordentligt. Jag vet inte hur bra ljus det är här, men ja, det är jättebra. ölen är ju otroligt ljus. En IPA 7,2%. Åh jävlar. Mm. Väldigt doftrik. Ja, tropiska frukter. Ja. Du skulle kunna ha med något i denna stilen på husbilsträffen i maj. Varför inte? Ja. Det kunde vi definitivt ha. Ja, den stilen. Ja. Prova lite grann. För det kanske inte är den här vanliga att man köper denna typen ändå. Men att man får prova för att det finns olika typer av sorter. Ja. Det är ju det som är så kul. Ja. Att det finns olika sorters öl och olika stil på dem. Ja, precis. Det vi gör idag är ju tömma sista tanken på denna. Den kommer ju i hela Sverige som sagt imorgon. Ja. Och sista, det är en dubbelbryggning som vi säger då, så det är en hel jästank. Ja. Så körningen är över 5,5 timme. Tre personer i 5,5 timme. Och du och jag, vi är lunchavbytare så de får lite mat i mat i magen. Så på här hela morgonen. Ja, de går väl igång med 9 så att jag tror vi stannar ju inte maskinen utan det är bara köra. Så. Ja. Det är väl klart vi kanske 2,5-3 med lite vanligt strul då. Ja. Nu är det snart etikettbyte där borta också så får hoppa in och göra det. Så etiketterna kommer ju på rullar. Det där var en liten rulle men de flesta är 1500 etiketter på en rulle. Ja, de sätts inte på manuellt. Nej, det skulle man kunna göra. Det var bara jag som skrev mig in i nyårsrevyn. Ja, precis. Nej, det var lögn. Lögn och förbannad dikt. Det var lögn, ja. Men det var roligt skämt var det. Ja. Då får du jobba lite. Ja. Ska jag ta den nu? Ja. Idag blir det en sån film som vi kallar för How It's Made. En
helt oplanerad filmning, men kanske väldigt intressant för er som tittar. Vad händer på bryggeriet i full drift? Vad pratar du nu om för skit? Som vanligt. Ingen vet. Men det låter bra i alla fall. Ja. Hur många burk blir det här totalt då? När allting är färdigt? Vi kommer att leverera ut någonstans mellan 36 och 40 000 burk. Ja. Jag är lite osäker på hur många det blir då. Men något i den stilen. Och den processen vi gör nu, det är så här det ser ut oavsett vilken öl eller dryck vi sen lägger burk då. Ja, det kommer att bli en otroligt spännande film detta. Visst blir det. Lite behind the scenes. Och som sagt, när denna kommer ut... När denna kommer ut till julen 2027 så kommer den att bli otroligt uppskattad. Absolut. Man får göra så här och lösa av varandra, för maskinen får liksom inte stanna ju. Nej, det är klart vi kan stänga av den, men då har vi dels en uppstart med spill och vi har förlängt arbetsdagen med stopptiden. Ja. Det är ju ändå, jag menar, kör maskinen i 5,5 timme så har vi ju ändå start och stopp vad gäller... Alltså innan vi kan köra igång måste vi se till att allt är rent. Och efter vi har kört färdigt så är det ju disk av maskinen direkt då. Disk och rengöring. Ja. Så det är inte så att det är bara är maskintiden och sen går man hem, utan måste ju gulla med alla grejerna också. Ja. Ordning och reda. Ja. Fan, du kan ju det här nu. Har stått här vid förut. Det här brukar Dennis ofta stå. Ja. Jag brukar ofta stå i den andra änden av Maria då. Spela på med burkar. Med Burks. Yes. Hur... Ni hade lite planer ju för maj och husbilsträff. Ja, det blir husbilsträff i... Kristi flygarhelgen. Ja, det är helt rätt. Jag kommer ju vara i Göteborg då, så jag kan ju inte ens dyka upp där. Nej, men vi ska nog hitta på någonting. Ja, det kommer ni göra. Ni klarar er bra utan mig. Jag tillför ingenting. Ulsan ska vi vara i. Ja. Hos Bert & Company. Jajamän. Det är ju jättehäftigt. Ja, vi var ju där uppe och tittade lite grann. Det finns ju film på när vi gjorde besök. Ja, jag såg det. Det såg jättestort ut. Det är det. Ja. Och trevligt också. Ja. Mycket att göra. Och... Ja. Eventuellt, alltså mitt intryck det var ju att det var väldigt utspritt. Ja. Det är positivt och negativt. Om man inte vill stå jämte dig så kan man ju det då. Ja, man kan faktiskt göra det. Om man har tröttnat på mig så kan man göra det. Ja, det är ju ganska troligt. Eller det finns kanske det skulle kunna vara, menar jag. Skulle kunna vara så, ja. Ja, mot förmodan. Ja, man vet aldrig. Nej, man vet aldrig. Men vi ska hitta på lite grann där uppe. Allting är inte riktigt klart än. Men det blir ju någon form av aktivitet där uppe. Ja. Jag kör ju en konkurrerande aktivitet då, som heter Drinkmässan i Göteborg samtidigt. Ja, du gör ju det, för du kan ju inte vara med. Nej, precis. Nej, så fort jag fick höra talas om dina planer så bokade vi ju in Drinkmässan. Ja, det var ju ingen tvekan då. Nej, jag förstår det. Jag misstänkte att det var på det sättet. Vad sa du? Ja, jag misstänkte att det var på det sättet. Ja, det var synd det skulle komma fram på det här viset, men så är det. Ja, men någon gång ska du avslöja. Ja, exakt. Fick du med dig ditt kaffe hit? Jag fick med mitt kaffe hit, ja. Lyxlirare där. Precis. Så är det. Ja. Men vi har ju lite andra planer innan husbilsträffen. Ja. Vad ska vi då för någonstans? Den 7... Ja, vi ska ut till Linköping. 7 mars.
7 mars, lördag den 7 mars, så är vi i Linköping. Ja. Och där står vi och häller öl på något som heter Beer Expo. Det är inte många veckor bort. Det är väldigt nära. Det är en otroligt trevlig ölfestival. Och vi har med oss 10 kranar. Förra året hade vi med oss 8 kranar plus ett gäng backup-öl. Ja. Så att vi kommer ha 10 kanaler i parallell och sen så också några backup-öl måste vi ha. Ja. Det hade vi med oss förra året också. Ja, jag kommer inte ihåg vad vi... Men det blir någon ljuslager och sen blir det väl 4 sura och 4 IPA och någon stout. Vi prällade ju, vi stod och kikade på det för en liten stund sedan. Så det kommer bli nice. Det kommer bli riktigt bra, ja. Och det är två pass och det är inte... Alltså nu så här till när filmen kommer ut, julen 2027 då har ju detta varit och vi minns med glädje hur det var på Beer Expo. Men om filmen kommer ut innan dess så kan vi ju tipsa om att biljetterna, det finns biljetter kvar till Beer Expo men de rullar på just nu. Det var väl i stort sett slutsålt förra året? Ja, det höll på att bli publikrekord. Jag tror det var bara några 10-tal ifrån det var publikrekord. Så vi får se hur det är i år. Det handlar ju liksom om folks plånbok och liksom andra planeringar och vad det kan vara. Det låg väl någon vecka tidigare i fjol, va? Ja, jag vågar inte svara på det, men det är ju 2 pass är det ju. Ja, precis. Så får man inte biljetter till första så kanske man får till det andra. Ja. Så det blir jättetrevligt. Det kommer bli jättetrevligt. Men som sagt var, 10 stycken kranar, 10 olika sorter, minst. Och vi kommer köra rejält med dig och med mig. För att det blir en lång arbetsdag. Vi får börja lasta in klockan 07 och sen kommer gästerna klockan 11 om jag minns rätt. Något sånt är det. Så att det blir frukost i husbilen klockan 06.15 och sen bort och börja lossa. Och bygga. Och sen så blir det en liten paus mellan passen och stoppa i sig lite mat och dryck. Ja, och sen kan fortsätta på nästa pass. Och vi blir färdiga med rivningen vid 2 på natten eller något liknande. Brukar vara precis. Och vi är fortfarande lika glada då som när vi kom. Ja, fast trötta. Lite tröttare bara, men annars var lika glada. Ja, det var vi. Ja, det är vansinnigt kul när det är så mycket glada gäster som kommer och frågar och ger återkoppling. Och den gillade jag och den gillade jag inte, eller vad de nu säger. Då för mig kan vara. Ja. Börja ställa frågor om hur vi gör. Och, ja. Precis. Och det är kul att kunna svara otroligt. på. Otroligt. Men du då, Magnus? Japp. Nu har vi pratat om Linköping Beer Festival. Ja. Vad händer veckan efter sen då? Ja, då är vi ju dumma i huvudet. Då åker vi ju till Malmö och står där på Malmö Öl och Whisky. Ja. Och då har vi fler kranar än 10 med. Ja, jag tror vi har 24 kranar öl och sen har vi ett antal drinkar, espresso martini på kranservering. Och vi har ju 2 montrar i Malmö. Ja, en ölmonter och en spritmonter. Ja. Så jag tror det är den största festivalen för oss i vad vi både brukar sälja och vad vi brukar erbjuda. Ja, och hur mycket folk vi är där som är och jobbar. Ja, och det är riktigt roligt. Ja. Så har man möjlighet även till detta så köper man biljett där också. Ja, precis som den brukar inte sälja slut. Jag tror inte det i alla fall. Men totalt kopiöst mycket människor. Ja, det gör den. Jag tror totalt brukar det vara 11 000 gäster. Ja. 11, 12 eller 13 000, jag vet inte. Något i den, en bit över 10 000 i alla fall. Och Linköping är väl, jag tror de maxar på 3 500. Något sånt, ja. Så att, och det brukar vara, Malmö är väldigt, väldigt roligt. Ja. Det är så mycket människor och många pratar med oss på frågor. Ja, den är jättebra. Den och också. Mycket att titta på. Ja, och smaka. Och smaka, jajamän. Så det är det vi ska göra. Ja. Ja, varsågod. Tack så mycket.
Är du med i Växjö sen också eller? Vad sa du då, Magnus? Är du med i Växjö sen också? Ja, självklart. 11 april är vi ju i Växjö. Ja, då är vi där. Den tycker jag är lite familjär och mysig. Ja, den på något är sätt. supermysig. Ja. Det är det här hemma, alltså lite vardagsrumskänslan. På kök 11 i Växjö är det. Ja. Lördagen 11 april är också 2 pass. Vill man köpa biljett till det så då tror jag det är jättedags. För att det brukar sälja slut. Den är helt knökfullt alltid när vi är där uppe. Ja, det säljer slut gör det. Men det är typ någon månad innan brukar det vara slut. Ja. Så vad brukar det vara? Det är bara små hantverksbryggerier. Ja. Och det är ju Linköping också i princip. Jag tror det är någon importör, men den importören har ju då hantverksöl, alltså småproducerat. Men vi lägger lite länkar nere i beskrivningen till de här ställena också om man är intresserad av det. Så kan man läsa mera om detta. Men när tror du videon kommer ut? När den är färdig. Ja, jag tycker det var ett jättebra svar. Typ när vi stänger av så publicerar du eller? Absolut. Den får du av mig. Oj, den var lite skrynklig. Den kör vi om. Ja. Den vill vi inte ha till våra gäster. Nej. Nu fick du tillbaka den. Nu var den fin. Ja, nej, men vad skulle jag säga? Ja. När den kommer ut filmen tar du? Ja, för att jag kör ju ett event nu på lördag, men det är så tidigt kommer inte filmen ut. Nej, det gör den inte. Det kan jag lova dig. Då är jag uppe i Värnamo. Ja. Återigen vintercampar med husbil. Det är trevligt. Det är ju mysigt, men det skulle bli minus 18 på söndag på morgonen på söndag. Så då tusan, då får du gasolen gå. Det lär den göra. Ja, jösses. Men sen har jag en grej i Lund jag kommer inte ihåg nu, en torsdag i slutet av februari. Ja. På Bishop i Lund. Ja. Ja, men det är mycket grejer på gång hela tiden. Ja, det är hur mycket som helst. Men med alla de här grejerna, det står ju på vår... dels kan man följa på Instagram och Facebook och så vidare, men också på vår hemsida. Ja. Men ska man träffa Peter, då är det ju Växjö, och det är ju Linköping, och det är ju Malmö. Jajamän. Ja, de andra är inte du välkommen till. Nej, du är portad där. Ja. Eller något. Ja, det var något sånt där. Man, det är nästan lite skandal när du blir portad på en krog. Nej, jag har ju aldrig det. De vill ha med mig. Och jag vet inte, det kan man ju tolka på olika sätt. Antingen att jag är en trevlig gäst som dricker öl. Ja. Eller att jag är trevlig i största allmänhet. Ja. Är det bara så man kan tolka det? Ja, det gör jag i alla fall. Så kan det vara. Nu vill vi se, jag ska... Ja, Dennis bytte precis rulle där. Ja, jag ska preppa nästa bara. Ja. Många burkar blir det. Vi fortsätter en stund till och så kanske vi kommer tillbaka. Och då kanske det inte är lika mycket liv och rörelse runt omkring oss. Jag hoppas ni hör vad vi säger. Men nu är det mycket liv och rörelse när maskinen är igång. Och vi burkar och vi sätter på etiketter och alltihopa. Så vi återkommer. Nu fick inte vi vara med längre. Nej. Ja. Nu hade de ätit mat och nu kör de bort oss. Ja, det var. Men vi fick hjälpa lite. Ja, lite grann fick vi hjälpa till. En liten bit på en pall fick vi jobba ihop. Ja, så vi har gjort vår lilla beskärda del. Ja, precis. Men normalt sett så är ju du avbytare. Du står ju oftast inte och du hamnar med på kontoret. Ja, jag får vara på kontoret. Nu ska jag göra etiketter för vårens releaser och de är väl nästan färdiga. Kommer en hallonbaserad suröl i... vilken månad kommer den? Jag vet inte. Vi kommer ha med den till Linköping i alla fall. Ja, så trevligt. Där dyker den upp. Den heter Raspberry Sorbet. Jag borde veta när den kommer. Tror jag april, tror jag. Ja, det låter jag borde veta. Galet bra måste jag säga. Ja, om man gillar suröl. Ja,
Men sen så är det ju så att man kanske har en liten konstig bild av just suröl. För det finns ju suröl och det finns suröl. Oh ja, det är en skala. Ja. Från riktigt alltså riktigt ättikssyrligt, om det låter äckligt sägs som, men det finns ju alltså det är ju också gott. Ja, det är det. Nej, men alltså det finns en skala på suröl, och suröl, om man tänker på ordet suröl så låter det ju som det är ruttet. Ja. Surströmming, suröl, alltså, men det är inte riktigt så, men man kan också säga syrlig öl. Ja. Och den kan ju vara olika balanserad med fruktighet och sötma och så vidare. Så det är ju... Man kan ju ta liksom, som yoghurt till exempel, det är också en sur mjölk kan man säga. Ja, det är en syrlig... Och den är ju oftast väldigt god i yoghurt. Ja, det kan det vara. Ja. Så att om man gillar det. Ja, och den kan man ju balansera med frukt. Du kan ju ha till exempel frusna blåbär på yoghurt, sån naturell yoghurt. Så det blir vansinnigt. Lite honung och lite müsli. Åh, vad gott. Ja, precis. Jag är hungrig. Ja, precis. Lukdags. Det får vi fixa till frukosten i husbilen innan Linköping. Det får vi nog göra. 06.15 sa vi den skulle vara, va? Ja, 06.15 då är det kaffe och någonting i magen och sen kör vi i Linköping för det glatta livet. Precis. Så hoppas vi ses där i alla fall. Ja, det hoppas jag med. Ja, det kommer att bli svinbra. Ja, så har ni fått sett lite grann hur det ser ut här på bryggeriet. En helt vanlig dag helt enkelt. Ja. Så tack för denna gången och vi säger som vi brukar. Ta hand om varandra, kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då! Hej då!